Hej, det här är Johan Falk, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video som tar upp det viktigaste från mattekonferensen 17 december. Ett par infogrejer har gått ut via mail och de tänker jag hoppa över här. Den här videon handlar istället om klossmetoden som är någonting som togs upp eller kommer tas upp på den här konferensen beroende på när du lyssnar på det här. Så jag kommer sammanfatta det viktigaste här för att se vad du säger om det. Yes. Jag hoppar förbi de här grejerna. Om du vill vara med och diskutera införandet av 1-1 så kan du mejla mig eller Anders Berglund. Och sen här då. Jag har kört någon form av enkät med oss mattelärare och försökt titta på vad de viktigaste problemen är. Och det finns några olika. De tre första problemen lite grann som hänger ihop handlar om hur vi tolkar och förstår kursinnehåll och kunskapskrav. Det finns otydligheter och vi vill jobba mer eller ha mer samstämmighet i hur vi bedömer de här sakerna. Vilka saker ingår i kurs eller inte? Hur ska vi tolka nivåerna på kunskapskraven egentligen? Och hur gör vi med elever som hanterar eller som har en förmåga, uppvisar en förmåga inom ett område i kursen men inte ett annat? Och de här tre frågorna är väldigt reella frågor. Det är de som problem vi stöter på hela tiden i vårt arbete. Så att det är inte så att vi har hittat på de här problemen direkt. Och sen är det en fråga till som handlar om hur vi tacklar problem med stora brister i förkunskaper. Du har säkert också upplevt att elever har ganska läskiga brister i förkunskaper i matte. Som man då blir tvungen att gå tillbaka, backa för att få fast mark under fötterna. Vi kommer att... Den här videon handlar framförallt om de här tre första frågorna, vad man skulle kunna göra åt det. Om du känner att du vill vara med och diskutera det här med förkunskaper och göra fram ett förslag så kan du mejla till mig eller Anders Berglund. Och jag vill att vi har ett förslag vi faktiskt kan börja använda när nästa läsår börjar. Då ska vi ha någonting som någon form av battle plan för det här. Men vi ska alltså prata om att tolka och förstå kursplaner och hur vi skulle kunna få ökad samsyn kring det, som det så fint heter. Och det jag tänker föreslå är något som heter klossmetoden. Det är en metod som jag tillsammans med framförallt Bodil Holmström i Örebro har utvecklat för att förstå och använda kursplaner. Och den här används i ett antal kurser och används av flera lärare. Och så där. Det är flera lärare som hjälps åt att bygga det, men framförallt jag och Bodil. Vad är det för någonting? Det är ett sätt att konkretisera och förstå det centrala innehållet så man vet vad som ingår i en kurs eller inte. Det är ett sätt att tolka kunskapskraven, hur man kan eller ska tillämpa dem så att det blir vettigt. Och det är också en konkretisering av de nivåerna som finns i kunskapskraven för EC och A. Då. Och jag hoppas på att lotsa oss igenom det här så att vi så småningom kan utvärdera om det här är någonting vi vill använda gemensamt på skolan. Kanske inte alla lärare, det kanske går att 80-90% av mattelärarna använder det. Eller så känner vi att alla måste använda det, eller så känner vi att det här funkar inte och då använder vi inte det. Vitsen med att ha bättre samsyn kring kunskapskrav och kursinnehåll är förstås många, flera. En av de viktigaste tycker jag är att vi kan bedöma på olika sätt, undervisa på olika sätt, men det blir ändå likvärdigt för att vi bedömer mot samma saker. Och kursplanerna räcker inte riktigt i nuläget för de är för svåra att förstå. En sån här tolkning också gör att det blir lättare för oss att kommunicera med eleverna vad som ingår i en kurs och vad som krävs för olika betyg. Och vi vet också bättre vad som krävs i kommande kurser, vilket är en ganska skön sak när man ska undervisa. Med mera, det finns fler fördelar som du säkert kan komma på själv. Så, vad är den här klossmetoden? Jo, i slutet på den här videon finns det lite länkar med papper och du har förmodligen fått länkar redan i mail. Om du vill så kan du kolla på dem. Det rekommenderar jag för det är det lättaste sättet att lära sig vad klossmetoden är rent konkret. Och om du är på mötet så finns det uppkopierade papper som du kan kolla på. Då, det är tre saker med klossmetoden. Det första är ett sätt att definiera eller liksom förtydliga det centrala innehållet. Och det kan se ut, eller ja, metoden för det ser ut så här. Vet du, jag tänker faktiskt visa hur det kan se ut i praktiken. Här har vi matte 2b till exempel. Här. Så kan det se ut kanske så här.
En del av kursplanen, det centrala innehållet, har fått rubriken linjära funktioner och ekvationer. Och nu ska vi se, nu går jag tillbaka till presentationen för att se om jag kan få ordning på det här. Tillåt. Man tar kursplanen, delar upp den, tar fram förstoringsglas och pincett och kollar vad finns det för begrepp som gömmer sig i kursplanen i det centrala innehållet och vad finns det för procedurer som gömmer sig i det centrala innehållet. Och sen så listar man dem, det kan bli jättemånga i 2B, så jag tror att det är närmare 50 begrepp och 50 procedurer. Och sen kan man också lista ett antal förkunskaper, grejer som man tänker, det här ingår i kursen. Man måste känna till hur man ritar grafer eller någonting sånt. Så upptäcker man, det ingår i tidigare kurser, så det här är förkunskaper. Men vi vet att det är nödvändigt eller viktigt att undervisa i den här kursen också, ta upp det här. Då är det vettigt att lista dem som förkunskaper. De här begreppen och procedurerna sen tar man och grupperar. Dels så delar man upp dem i grundläggande och påbyggnad. Där de grundläggande begreppen och procedurerna är de som man bedömer är allra viktigast. De som man måste hantera och känna till för att klara kursen. Påbyggnadsgrejerna är inte lika viktiga. De är mer relevanta för högre betyg för att man ska ha större säkerhet och sånt där. Men det är inte det som de är inte nödvändiga för att klara kursen. Och det här är en bedömningsfråga förstås. Så sådana här bedömningar vill man gärna göra tillsammans med andra lärare så att de blir mer säkra. Och då kan man få någonting som ser ut ungefär så här då. Här har vi, oh jag glömde säga en sak till, förlåt. Man grupperar dem i delområden i kursen. Ska vi se. I delområden som följer det kursupplägg som man har. Och det betyder att olika lärare kan göra olika grupperingar. Jag kanske vill undervisa om linjära funktioner, geometri och statistik och andragradsfunktioner och sådär. Medan en annan lärare slår ihop linjära funktioner och andragradsfunktioner. Eller geometri och linjära funktioner eller vad man nu har. Så att hur man grupperar dem i delområden, det är upp till varje lärare. Men vi har någon form av gemensam bas i vad som ingår. Vilka begrepp och procedurer som ingår. Och vilka av dem som är grundläggande och vilka som är påbyggnad. Och då kan det då till exempel bli så här. Ett delområde som heter linjära funktioner och ekvationer jag undervisar. Innehåller de här förkunskaperna, de här grundläggande begreppen, de här grundläggande procedurerna. Inga påbyggnadsbegrepp men 4 stycken påbyggnadsprocedurer. Och det här ska bli så konkret beskrivet som möjligt. Så att lärare förstår vad det är för någonting, kan tolka ut en problem och elever så småningom också kan förstå det när de har liksom lärt sig vad till exempel riktningskoefficient betyder. Och så gör man så med hela kursen och man får massa grejer. Okej, det är första delen av klossmetoden. Att man konkretiserar det centrala innehållet på det här viset. I begrepp och procedurer. Att det är just begrepp och procedurer hänger ihop med hur kunskapskraven är formulerade. Det kommer vi se snart. Sen då, här kommer en del av klossmetoden, del 2. Som handlar om förmågor som kanske är lite mer kontroversiell. Jag vet inte. Det finns 7 förmågor i matteämnet på gymnasiet. Och när vi bedömer, eller så här, vi ska bedöma de 7 förmågorna. Och sen så använder vi elevens kunskaper i de 7 förmågorna för att sätta betyg till slut. Klossmetoden säger så här. Att problemlösning, procedurer och modellering. De bedömer vi tillsammans genom problemlösning. Så vi ska förse eleven med problem och titta på hur de hanterar problem. Genom det kan vi se deras kunskaper i problemlösning, procedurer och modellering. I viss mån också begreppsförståelse, men en del av begreppsförståelsen ligger utanför. I viss mån resonemang, men en del av den förmågan ligger utanför. Och det gör att problemlösning blir en väldigt central förmåga i matten om man hanterar på det viset. Och problem måste ha en viss bredd och variation och sånt där för att man ska kunna göra på det viset. Men det har visat sig rimligt att göra på det här viset för att dels modellering kan vi inte riktigt bedöma om vi inte använder problemlösning. Procedurer i sig, bedömer man dem utan problemlösning så blir de mer eller ganska lätt meningslösa. För att det är kanske lite väl lätt hänt att elever lär sig lösa andragradsekvationer men de har ingen aning om hur man ställer upp en andragradsekvation från någon form av verklig situation eller sådana saker.
Så att det är rimligare i många lägen att bedöma det genom problemlösning. När det handlar om begreppsförståelse och resonemang så ligger de delvis inne i problemlösning. Och det finns en ganska lång text skrivet om det. Kort sammanfattat, det finns en del av begreppsförståelse som handlar om att beskriva begrepp och samband mellan begrepp. Det ligger inte inne i problemlösning. Och så finns det en del av begreppsförståelse som handlar om att använda begrepp för att lösa problem. Det ligger inne i problemlösning. När det handlar om resonemang så är den lite svårare. Resonemang så som kunskapskraven uttrycker och så som kursplanen uttrycker är lite olika. Men resonemang då, när det handlar om att resonera sig fram till lösningar på problem, då ligger det inom problemlösning. När det handlar om att titta på andras resonemang och bedöma det, eller bedöma sitt eget resonemang, så ligger det utanför problemlösning. Ja, typ så. Sen finns det en sak till som är ganska viktig, eller mycket viktig. Och det är den här uppdelningen. De här förmågorna, problemlösning och begreppsförståelse, bedöms per delområde. Det betyder alltså att en elev måste hantera problemlösning i både linjära funktioner och för geometri för att anses ha E-nivå på problemlösning. Medan samma sak inte gäller för till exempel kommunikation, hur man kommunicerar matematik. En elev som kommunicerar matematik på ett bra vis i ett delområde, till exempel geometri, kan vi då bedöma har nått C-nivå på kommunikation i kursen som helhet. Typ så. Och vitsen med det här är att säkerställa att elever har de viktigaste kunskaperna för alla delområden. Att man förstår de viktigaste begreppen, att man hanterar de viktigaste procedurerna, att man liksom kan hantera det centrala innehållet i kursen någorlunda väl. Det finns en sak till här förresten som inte är uppskriven, men det kommer förresten i del 3, inser jag nu. Sen har vi relevans här som är lite svarta fåret som hamnar mitt emellan. För där står, säger kunskapskraven lite olika saker. Men det är inte svårare än att använda de kunskapskraven. Vi kommer till dem senare som del 3. Så det är en ganska stor grej. Problemlösning omfattar flera förmågor och man bedömer problemlösning per delområde. Och det betyder att lärare kommer ha lite olika bedömningar eftersom man kan ha olika uppdelningar i sina delområden. Men som helhet blir det förmodligen bättre än det vi har nu. En sak som är viktig att säga här är att kan bli ganska många saker som man kan bedöma. Och det är inte så att man måste bedöma alla de sakerna. Det är inte en bocklista man ska kryssa av att eleverna har visat begreppsförståelse för alla begrepp man kan hitta. Sådär, utan det är mera, jag har tittat på vad din begreppsförståelse säger för de här tre begreppen. Det har jag märkt under lektionernas gång eller på prov eller vad det kan vara. Och jag märker att din begreppsförståelse ligger på C-nivå. Och det är bra, eller så. Right. Vi går vidare till del 3, kunskapskraven. En konkretisering av kunskapskraven. Det här urklipp, det här kommer från den adressen som också kommer i slutet på videon. Och då kan det stå såna här saker. Det är liksom ett sätt att förstå hur man ska använda kunskapskraven. Här har vi problemlösning och här finns det många kriterier. Ganska lurigt faktiskt. Och då står det en formulering i kunskapskraven och sen en konkretisering som säger vad betyder det här? Ja, men E-nivå betyder att man kan lösa problem som C-nivå. Problem som inte liknar sådana problem som eleven sett tidigare. Så det är nya typer av problem. Och så konkretisering. Som då är tänkt att göra det lättare att använda de här kunskapskraven. Och man kan diskutera, är det så att C-nivå betyder att man uppfyller alla de här? Ja, eleven bör uppfylla alla de här, men det betyder inte att man måste uppfylla det för varje problem man löser. Eller kanske inte ens på varje delområde, det vet jag inte hur man bör tänka. Och det är upp till diskussion förstås. Men C-nivå på problemlösning karaktäriseras av de här sakerna, det som visar vad problemlösning på C-nivå betyder på något vis. Och sen ett annat exempel om begreppsförståelse. De andra förmågorna är betydligt lättare eller mindre. De innehåller bara ett kriterium i taget. Och då har vi sådana här saker då. Om begreppsförståelse, då har vi översiktligt några representationer. Kan vi tolka till det här? Så kan begreppsförståelsen konkretiseras.
Och det finns fler förslag. Alla förmågorna finns med. När det gäller resonemang och bedömning av andras resonemang så finns det ingen bra konkretisering än så länge, så du får gärna bidra med en sån om du har idéer. Och alla de här behöver förbättras och gås igenom så att vi är säkra att de är så bra som möjligt. Och det var det. Det är klossmetoden. De tre sakerna. Att konkretisera innehållet. Tolka hur vi ska använda förmågorna. Bedöma förmågorna att göra det per delområde i vissa fall. Och att slå ihop flera förmågor. Bedöma dem genom problemlösning. Och sen till slut då en konkretisering av vad kunskapskraven innebär. Min fråga till dig eller till oss är det här någonting vi kan och vill använda? Är det någonting som vi lärare på Rudbeck skulle kunna enas om i större eller mindre utsträckning? Om många vill så kanske man kan samarbeta och göra någonting med det här. Om några få tycker att nej, men jag trivs med mitt sätt att tolka och förstå kunskapskraven och jag vill inte gå över till det här för jag tycker att det verkar tveksamt på ett eller annat sätt. Så kanske man kan fortsätta ändå, jobbar på olika vis. Eller så tycker vi att vi inte vill använda någon liksom gemensam metod på det viset. Eller vi vill fortsätta leta efter någon bättre. Jag skulle gärna vilja diskutera vad vi vill förändra och förbättra i den här metoden. Vi har tre stycken förslag här som jag inte tänker avslöja vilka de är just nu. Och sen är jag speciellt nyfiken på frågor om det här. Det finns ju tre stycken lite mer kontroversiella saker. Att slå samman förmågor när man bedömer kan man diskutera. Att bedöma problemlösning per delområde i kursen kan man också diskutera. Och man kan diskutera om det är rimligt att dela upp begrepp och procedurer i grundläggande och påbyggnad. På det viset. Om du tycker att det här verkar intressant och vill fortsätta eller tycker att klossmetoden är någonting man vill anamma, så kan jag berätta om de här tre problemen som finns, eller de här uppgifterna, saker som man måste jobba vidare med. Det är bara två kurser hittills som är konkretiserade. Det är 2B och 1C. 1B finns också i viss mån, men den behöver bearbetas en del. Kunskapskraven behöver förbättras, granskas och förtydligas och förbättras. Och sen så har jag skrivit samma sak här igen, men det jag hade tänkt skriva där är att de här kunskapskraven utgår från matte, eller för B-spåret och C-spåret. Och jag tror att matte 2A har samma kunskapskrav som de andra kurserna, men matte 1A har andra kunskapskrav. Och det vore jättetrevligt om matte 1A kunde vara med i klossmetoden också. Så det behöver vi jobba med. Och det var det. Vill man kolla på länkar så, men va? Så kan man gå till de här. Här finns ett resonemang kring hur kunskapskraven tolkas och konkretisering av kunskapskraven. Och här finns konkretisering av centralt innehåll för matte 1C och matte 2B om man vill kolla på det. Och det var det. Hoppas att du tyckte det här var intressant. Och har du frågor eller tankar eller sådär så kan du alltid nå mig på mail johan.falk@rudbeck.se eller på Twitter magisterfalk. Vi ses. Hej då.